بسم الله الرحمن الرحيم. I Allahs, den nåderikes, den barmhärtiges namn. عبس وتولى. Med bister min vände han sig bort. أن جاءه الأعمى. När den blinde mannen kom fram till honom. وَمَا يُدْرِيكَ لَعَلَّهُ يَزَّكَّى. Och kanske skulle han, hur hade du kunnat ana detta? Kanske skulle han ha vuxit i renhet. أَوْ يَذَّكَّرُ فَتَنْفَعَهُ الذِّكْرَى. Eller ha tagit emot och dragit nytta av vad du skulle ha sagt honom. Amma man istagna. Den som inte tror sig behöva Allah och hans ord. Fa anta lahu tasadda. Till honom lyssnade du uppmärksamt. Wa ma alayka alla yazzakka. Fastän ingen kan klandra dig om man inte renas från sin synd. Men den som kom till dig med sin enträgna bön och visade att han fruktade Allah. فَأَنْتَ عَنْهُ تَلَهَّى. Honom lät du gå sin väg ohörd. كَلَّا إِنَّهَا تَذْكِرَةٌ. Nej. Låt detta bli en påminnelse för dig. فَمَنْ شَاءَ ذَكَرَهُ. Och låt den som vill lägga den på minnet. I صحف مكرمة. Bevarade på ark som behandlats med vördnad. مرفوعة مطهرة. Hålls de högt i ära, obesmittade av jordisk smuts. بأيدي سفرة. Himmelska budbärare bär dem i sina händer. Ädla och plikttrogna tjänare. Men genom sin ihärdiga förnekelse av sanningen drar människan på sig Allahs fördömelse och utestänger sig själv från hans nåd. Min ay shay'in khalaqa. Av vad har Allah skapat henne? Min nutfatin khalaqahu faqaddara. Han har skapat henne av en droppe sädesvätska och ger henne därefter de egenskaper som hennes uppgift kräver. Thumma as-sabila yassara. Sedan jämnar han vägen för henne. Till sist låter han henne dö och begravas. Och när han vill ska han väcka henne till nytt liv. كَلَّا لَمَّا يَقُضِ مَا أَمَرَهُ. Men människan har inte fullgjort de plikter som han har lagt på henne. فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ إِلَى طَعَامِهِ. Låt människan se på sin föda. أَنَّا صَبَبْنَا الْمَاءَ صَبَّا. Vi sänder ner regn i riklig mängd. Och låter sedan de spirande fröna öppna fåror i jorden. فأنبتنا فيها حبا.
och brödsäd växa upp ur den. Och druvor och färskt grönt. Och olivträd och dadelpalmer. Och andra träd som bildar lummiga parker. Och frukter och foderväxter. För era egna behov och för er boskap. När uppståndelsens dag bryter in med ett mäktigt dån. Kommer människan att undvika sin broder och sin moder och sin fader och sin hustru och sina barn. لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. Ja, var och en av dem ska ha nog av sina egna bekymmer. وُجُوهٌ يَوْمَئِذٍ مُّسْفِرَةٌ. Den dagen kommer några ansikten att stråla av glädje. Dahikatun mustabshira. Leende och lyckliga. Wa wujuhun yawma idhin 'alayha ghabara. Men några ansikten kommer den dagen att täckas av damm. Tarhaquha qatara. Och skymmas av svart rök. Ulaika humul kafaratu al-fajra. Det är de som förnekade sanningen och sjönk djupt i synd.